God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det måndag 22 februari, klockan är 07:37 och Jan och Sia har all jeans today. Jag vet inte om jag ska på mig det nu eller bara ikväll för att vi har så här konsert i skolan. Men jag har tänkt svinka mig men jag gjorde inte nu. Nu är jag lite så här röd här för jag noppar ögonbrynen men alltså det känns som att jag har ganska bra hy idag. Så jag bara nej. För det kommer ändå få bort bakom masken så jag bara, men man ser det ändå inte. Men ja, jag vet inte om jag ska på mig det här för det blir så. Nå ja, jag går nu idag i skolan så här i alla fall. Det är ju ändå lite olika färger så det är så går nog. Men vi har en sån här klädkod i alla fall att vi ska ha så här. Men yes, nu så ska jag helt enkelt gå ner och äta frukost. Okej. Hej! Hej! Hej girls! Girls and boys, nu är det skola. Klockan är det ett? Ja. 10 för 1. Och här har vi våra... Det är nog lite kul att vi har lite så här temagrej. Jo. Har de här andra där? Jag har ingen aning. Jo, men så vi har som sådär att man ska ha jeans då. Jag minns inte vad jag sa om det just. Men alltså det här pannbandet gör också så att jag ser ännu mer ut. Alltså det ser på riktigt ut som att vi alla är från typ 80-talet. Eller något sånt där det var sån här. Populärt med sån här. Och sen så vad heter det? Imorgon så skulle vi ha haft sån där neongrej. Sån där du vet sån där cool. Neon. Eller du vet sån där 80-tals. Ja. Sån där med grej. Men det ska vi inte ha någon mer utan. Vad ska vi ha då? Jag har missat. Vi ska ha blomtema nu verkar det som. Anna, jag har inte någon blomkläder. Nej, alltså jag har en blomklänning. Ska jag komma med klänning? En sommarklänning till skolan imorgon. Ta typ det som alla hade i sjuan, vet du. Blommorna. Ja, just det. Ja, det är typ det. Men jag tycker det ska vara mycket roligare. För vi skulle ha haft en fest som hade sån där 80-talskläder. Men det blev inte av. Och jag hade ju här det gälliga håret. Det skulle jag ha gjort idag. Ja. Det skulle ha varit så jävla kul. Så, det ska vara jättekul faktiskt. Ja, ska jag inte fråga ifall vi kan göra det? Ja, vi kan säga sen. Ja, vi gör det. För att, ja, för det är ju mycket roligare med sånt. Jag har liksom till och med köpt en sån där, vad var det, neonshorts och en neontopp. Och sen så lägger man såna svarta leggings under. Det är ju hur kul som helst. Var har jag min sån där? För jag har ju en neon, alltså en neonrosa topp. Var det en topp eller en body? Topp. Okej. Som jag hade som bra, men jag har ingen aning vad det är. Tänk att typ, tänk om jag började gå och säga bara, jo men vi ska ha neon 80-tal och så har jag inte ens någon. Men så att nu har vi genrep, jag missar helt så att jag satt liksom på studiehandledning och bara och så var läraren som sa där bara att ja, att musikeleverna är då borta idag. Jag bara, va? Sitter jag där och bara, va? Och så måste jag bara skicka och bara, vad händer? Så att vi har genrep nu, men vi har nu bara fixat kablarna och sådär. Men det är ju konsert sen. Ja, sen. 15:30. So yes, that's what's happening. Vet du vad mörkt här var? Alltså man ser det som orange här, oh my god. Man ser ju här. Och sen ser så mycket, mycket bättre. Ja, och sen så är det som här. Går det liksom mitt naturligare. Eller naturliga hår då. Klockan 16:50 och vi är klara med första dagsshowen, eller första showen. Konserten heter det. Ja, men nu så ska jag få hemåt då och jag filmar inte någonting med kameran. Men ja, jag filmar lite med telefon så att jag tar nog säkert med lite från det. Nu kommer den här. Vänta!
Okej, okay, ja det blev värsta trafiken där vid skolan. Men imorgon så tänker jag nog ta med stativ till kameran så kan jag filma. För att jag är med i fler låtar då. Och då sjunger jag i 2 stycken. Alltså det var riktigt kul. Nej, men det var riktigt mys att bara få lyssna på musik och sådär. För att det är som första konserten nu. Alltså det var typ exakt 1 år sedan vi hade typ senast konsert. För sen kom ju corona. Och nu har vi ju haft som sagt typ 2 olika spelkurser. Men vi har inte fått uppträda då. Det har som ställts in. Och alltså alla var verkligen skitduktiga idag. Alltså man har ju som inte hört några på 1 år. Så att nej shit, jag blev så amazed ändå hur duktiga alla är. Alltså wow. Liksom på instrumenten också. Jag bara what the actual. Alltså shit, folk är verkligen duktiga. Så det var riktigt kul. Men det är ju då bara för skolan. Så att inga föräldrar eller så får komma och se. Så därför är det ju också, vill jag ju också filma det då. Så mamma och pappa får se. Men ja, nu så ska jag då hemåt. Och jag har då väldigt mycket att göra. Men igår så fick jag shit mycket gjort. Alltså I'm so proud of myself. Men alltså gud, jag fick så mycket gjort. Men först ska jag göra läxorna klart. Jag höll på med finskan som vi såg där tidigare vid skolan. Så höll jag på lite med den och, för vi ska ha ett sånt där tal imorgon. Eller man ska berätta om en nyhet. Och så ska man bara ha några stödord som vi har samma sak förra veckan. Och alltså jag vet inte, jag har lärt mig shit bra av det. Alltså efter det så har jag som lärt mig att tala och inte typ rädd. Alltså jag vet inte. Alltså så nice. Det känns som att jag liksom kan börja kommunicera. Alltså jag är så happy. Men yes, vi får helt enkelt se vad jag hittar på. Jag ska i alla fall redigera. Nå ja mycket. Okej, så ja hörni, nu var det jättelänge sedan jag filmade. Jag vet inte ens om jag filmar nog här hemma. Det kan mycket bra hända att jag inte har gjort. Men yes, nu har jag då bytt om. Så ni ser ju shit. Och alltså klockan är liksom 20:54 nu. Men när jag kom hem så var jag skittrött. Men jag väntar på att pappa hade lagat en sån här köttfärslimpa. Så jag väntar tills den ska bli klar. Och sen så åt jag det. Och nudlar. Jag var sugen på nudlar. Och sen så efter det så gick jag upp och lagade en sån här arbetsansökan. Skickade in den. Så det känns jättebra. Och sen så nu har jag gjort läxorna. Så jag har gjort min finska läxa. Och sen så lämnar jag in nu en modeuppgift. Då jag skulle lyssna på en sån här podd. Och sen skriva typ massa grejer. Alltså jag är inte taggad på den här modekursen. Jag är inte så jättebra på modersmål. Alltså jag gillar inte med att läsa och sånt där analysera. Jag är som inte jättebra på det. Alltså, jag vet inte. Alltså jag hade egentligen inte tänkt göra den där modeuppgiften förrän imorgon. För att vi har liksom den där modelektionen på onsdag. Och det är ju måndag idag då. Så att jag hade tänkt göra den imorgon egentligen. Men nu hade jag typ, eller nu kände jag att nej men jag kan göra det nu. För jag kommer ändå inte orka göra det typ imorgon. Eller alltså jag kommer vara så trött eftersom vi kommer vara så länge på konsert imorgon. Men yes, så därför så tänkte jag att jag hade lite energy så jag kunde göra det. Och som tur så såg jag nu att det måste vara inlämnat idag. Så att hon skulle hinna rätta det typ imorgon. Så att det var ju väldigt bra coincidence. Så yes, men nu är jag helt enkelt klar. Alltså så skönt. Så att nu kan jag bara redigera helt enkelt. Nu för att jag ska ha 4 videos redigera. Alltså Blixen brukar aldrig jama, men alltså idag har han jama så sjuttans mycket. Men jag håller då på att redigera nu då den här festvloggen då. Så den var ju typ över 1 timmes material. Så att det är ganska mycket att redigera. Men ja, jag vet inte om jag redigerar hela idag och sådär. Men alltså jag höll på att somna där ett tag, men det är bra. What the fuck? Vad gör du? Vad gör du? Hej, Vicky. Nej, du får inte lite någonting. Nej. Okay, I really need to save this project now, so it doesn't get deleted because of you. Okay, så där, nu är klockan 00:49. Men jag har gjort klart videon nu. Så att jag håller på att spara den på datorn. Men jag har borstat tänderna och gjort mig klar nu.
Så nu så ska jag bara gå och sova. Men det känns skitskönt att ha fått hela den videon redigera. Eftersom att det var jättemycket klipp. Eller det var jättemycket filmat. Men så jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på dagen. Det blev inte så jättemycket filmat på konserten. Men imorgon ska jag ta med stativ och filma ganska mycket. Så yes, jag hoppas att ni ser fram emot det. Så ja, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Godnatt!